Här på en militärbas i norra England pågår utbildning av ukrainska rekryter som ska skickas direkt till kriget i Ukraina. Ett 60-tal svenskar deltar nu i den här utbildningen som tidigare har beskrivits som historisk. Ja, det är det. Och för min egen del så känns det här jättebra. Jag tycker personligen att det här är en superviktig sak vi gör. Och den kommer få direkt påverkan på kriget. Att de kommer få välutbildade soldater. Ми, скажем так, мій військовий шлях тільки починається, але за той час, який я знаходжусь тут, я здобув багато нового, того, що я ніколи не знав, і я вважаю, якщо все піде далі, то за цей період часу я стану непоганим військовим, скажу так. Det är olika typer av individer, olika åldrar som kommer hit med olika bakgrund och genomför samma utbildning. Men det är många som aldrig har hållit ett vapen, eller? Ja, det finns sådana som aldrig har hållit ett vapen som då får möta det första gången nu. Liksom. Då utbildar de, men utbildar alla på samma sätt ändå. Och så bidrar de med varandras erfarenheter. Det vi ger rekryterna här, det ger tydlig effekt när de kommer hem till sitt hemland. De får en ökad överlevnadsförmåga och de får de absoluta grunderna som man behöver. Så det känns också väldigt, väldigt stort att få kunna bidra på det här sättet. Många av de här kommer ju komma nästan direkt ut i strid. Hur känns det att skicka folk nästan direkt till krig? Man får ha en väldigt professionell syn på det och lägga all den energin och tankekraften på att bara fokusera på att de här individerna ska bli så duktiga de bara kan bli i de blocken vi utbildar dem i. Det finns en viss möjlighet att Sverige även kan komma att utbilda ukrainska soldater på svensk mark. Men det är ett beslut som regeringen måste ta. Vi lyckas ju alltid på något sätt och ska alltid göra som regeringen bestämmer. Vi har ju en dialog och kommer med förslag själva så att det blir en rimlig ambition. Men vi är redo att fortsätta att utbilda om vi får det uppdraget. Även på svensk mark alltså? Det blir en politisk fråga och vi är redo att göra det. Och vi har en förmåga att utbilda bra vad vi än blir satta att utbilda.